Jag heter John, varit i armén i 15 år, undervisar på det svenska och danska armén idag i stridig bebyggelse och varit i Israel och tränat för marker, jobbar som livvakt. Var det ett antal svängar i Somalia på båtarna och skjutit mot piraterna. Ganska kul. Jag har varit uppdrag i Uganda, Paris, England och Tyskland. Så jag har 3 grundregler som jag har med hela mitt liv. Det är att undvika att slåss. Spring därifrån. Det är jätteväsentligt. Nummer 2. Är man tvungen att slåss, aldrig ner på marken. Är man kvinna, våldtäkt. Är man en kille, blir man trampad i ansiktet eller sparkar. Aldrig ner ligger. Och 3. Ska man göra någonting så ska det vara snabbt, precis och dedikerat. Inte, man ser ofta folk som står och drar i varandra. Och man har kanske fått in på skallen sånt då. Det är bara en teknik, så går det efter. Han kommer och hotar det här. Det gäller inte att spänna musklerna. Spänner du? När vi spänner musklerna, vad är vi också då? Långsammare. Ja. Alltså, så en fotbollsspelare, han springer inte så här på stela ben. Eller? Han går här nere. Så här, där. Och sticker in upp. Ingen kraft alls. Jag bara använder tyngden och min egen rotation. Ja. Så du behövs inte biffa upp dig. Nej. Fram. Okej, du får gärna vara biffig. Vill du det? Nej, jag vet inte vad du Så har vi andra då. Ja, smart. Du kopplar väck här. Det är ganska väsentligt. Men står sådär och biffar upp sig. Och det är det alltid någon som gör i några instruktioner. Står man alltid, han kan inte, så är det klart, så har man ju låst. Men är det realistiskt? Nej. Avledningsmanöver. Pum. Ligger han där. Kommer morgen så han stryper mig. Så här. Där. Ja, när du stryper så gör man det på. Okej, vi tränar realistiskt. Du står så där, du ska strypa mig. Tryck hårdare. Ja, men du pushar ju mig istället. Jag trycker inte. Där. Okej. Det här är ju någon sorts styrketräning. Jo, men det var Det är ovanligt. Okej. Här. Okej. Nu har jag cirka 10 sekunder innan jag svimmar. Här. Det är den ena tekniken. Jag visar här. Kolla här. Steg till sidan här så ni inte har samma tryck. Slå i skrevet. Över. Och så en armbåge. All right. Alltså, det kan man säga att jag kallar det för öppnande. Bara markera. Kom här. Bara den att du får in där. Ja, men kom nu. Jag är inte färdig. Vamos, ta i. Där. Ta tag i huvudet. Här. Dra honom lite under armen. Här. Här. Luta honom fram länge så han ligger på underarmen. Och sväng runt honom. Upp. Baff. Där. Ja. Och så upp och stå och ha koll på honom. Pang, och så upp och stå. Perfekt. Okej. Vad har vi för vapen på kroppen? Vi har dem där givetvis. Vi har armbågarna som kan komma så, eller så. Vad har vi med? Vi har skallen. Allt är tillåtet, inga begränsningar. När det kommer en som vill döda dig, det är ju det han vill, va? Kom här. Vad så? Vad vill du göra? Precis. Bra fick jag. Vanliga folk, de använder bara knät sådär. Men knät framåt använder man höften aktivt. Jävlar! Så, och det kan du också göra med den främre knät. Ja, du... Ingenting. Lyft upp. Vad just den? Ja, precis. Och så använder underredet på att säga. Men träffar mig. Jag träffar dig lite lagom hårt.
Jävlar. Och så föreställ dig att du har stövlar på ute i stormar. Okej, jag testar en till. Vi är så här, nu ska jag fan hålla emot. Okej, håll emot. Det är så här, men jag vill gärna ha handleden inåt där. Ja. Så när jag står här, nej jag ger mig, så vill jag slå så här. Ja. För när du gör så här så öppnas fingrarna. Jag ger mig. Jävlar. Får göra det i magen här. Ja, men det är så där. Kan man se den ena här, att han kommer springande mot mig. Och jag vill bara bort härifrån. Men nu står jag still. Okej? Det är att ni har en vinkel på armen här. Ingen vinkel, så kolla handleden, den går över här. Så därför vinkel, och så går ni fram till honom, tar runt strupen, håller här. Där. Du bestämt va? Fram här. Nej, precis. Det där. Och så kan jag se, så har jag koll också på min egen ställning här i positionen. Okej? Ja, och så den. Okej? Ja, man får ju greppet. Man får det rätt. Där. Och kan du hålla lite i armen här. Och så att det är du som Ja, vi köper det här. Det blir så här. Ja. Okej, ja. Jävlar. Släpp! Där. Där. Och så vrider vi runt här. Börjar det göra ont? Ja, inte så. Men där ja. Runt där. Och så har vi honom här. Så sträcker vi på kroppen här. Oh. Okej? Var du inte med på? Ja, så drar du runt. Baklänges med... Ja, står där. Så tar du det här benet bakom dig. Ja, just det. Så ja. Ja. Och så sträck igenom. Tyngden. Sträck. Innan tog vi sådan här. Här. Nu tar vi här. Och det är stort sett samma teknik. Kom. Där. Se magen baklänges. Ut med han. Runt. Och så kan man sätta i hela min kropp som kör runt. Ja, just det. Ja. Ja, så foten på axeln där, ja. Och så bara dra lite tillbaka. Ja, så vi håller här strax om på solarplexus och på undermagen här. Så är det det här området vi måste slå. Och det som är väsentligt är att när det är någon som slår, kontrollerar musklerna. Ja. Ja. Är det allvar? Jag har aldrig slått någon innan. Nej, då är det dags. Okej. Det är nog rosa kan jag. Fan, vågar inte börja. Ja, det är bättre. Ska du pröva igen? Ja, jag sa så jag har aldrig slått. Nej, jag har aldrig slått. Så, ja. Strax är vi solarplexus och så är vi undermagen här. Så. Du blir så... Ja, okej. Ja.